välkommen till den här videon. Idag så ska vi jobba lite med ett par små övelser för höjrarna som hjälper till att bygga stabilitet i handen, va? Samtidigt som vi får en god träningsökt för fingrarna, va? Så den första övelsen vi ska göra är att bara spela tommel på fjärde sträng. Då ska vi spela ringfinger på andra sträng. Så fortsätter vi på andra sträng, men nu ska vi bruka långfinger där. Och till slut så har vi pekefingern som ska spela på andra sträng där och så. Och där kan man gjenta flera gånger för att få öva på det. Övelse nummer två, så ska vi gör det nästan akkurat detsamma, men vi ska nu dubbla slagen i tommeln. Så vi börjar på samma måte som vi förra, hvor vi bara spelade tommel på fjärde sträng. Spelar vi ringfinger. Men nu, när vi spelar långfinger, så gentar vi tommel också samtidigt. Och till slut så kommer pekefinger allen. Så jag ska spela den ett par gånger till. Nummer tre. Då ska vi spinna på samma måte. Vi spelar tommel alene på fjärde sträng. Och så när vi spelar ringfingern, då ska vi också gjenta tommel. Och så kommer långfinger alene och pekfinger alene. Så det hörs snart ut. Fyra. Då börjar vi om med tommel, alene. Så kommer ringfinger, långfinger. Och så när vi spelar pekfinger så gentar vi tommeln. Så, när vi gentar det flera gånger efter varandra utan att stoppa så hörs det snarare ut. Selv om dette kanskje ikke er en veldig vakker øvelse, så er det en øvelse som hjelper veldig å bygge en god teknikk på gitaren. Da skal vi gjenta veldig kjapt alle øvelsene vi har gjort så langt. Videre nå så skal vi jobbe med den første øvelsen som vi hadde i dag. Bare at vi nå skal ha et par ulike rytmer som vi bruker på det i stedet for. Så det her var sånn det hørtes ut i sted. Men det første vi skal gjøre nå er... Så rytmen er åttendel, åttendel og så to sekstendeler. Bam bam takatam dam takatam dam takatam. Och nu ska vi spela en åttondel, två sextondelar och en åttondel. 1 2 3 1 2 3. Sista är 1 2 3 1 2 3 1 2 3. Och så helt till slut så har vi ett par speedbursts, och det vill säga att vi växlar mellan att spela långsamma noter med hurtigare noter. Så vi kunde gjort för exempel här. Thank you.
Det var alle øvelsene vi hadde for i dag, så lykke til med det, og god øving.